Vi åker till Vens i Frankrike för att träffa snickaren Jean-Claude. Han är en av många som säger sig ha blivit drabbad av en ny stöldvåg genom Frankrike. Han påstår sig ha blivit av med sina kläder som många andra arbetare i Vens. Det intressanta i den här historien är att arbetarna är helt säkra på att brotten begåtts av en viss krets av svenskar som sägs komma från en organisation som kallar sig för Leveleur. Bon, mais Tétaine, c'est le fameux triangle maudit, comme on l'appelle. Hein? C'est à part de Saint-Herbelin-du-Buc, hein, Parrainet, si je me trompe. Les Saintes et Glandines, une Tétaine. Hein, je le répéterai pas. Selon les règles de la fédération, si tu mets le pied sur la ligne médiane, ta totale n'est pas bonne et tu l'as dans le derche. Mais en tant que président des supporters, je regrette un petit peu que l'arrivée de gros capitaux dans le sport, comme dans d'autres sports que je ne citerai pas, hein, notamment le football, ne nuise à l'image de la tête. Là, tu as une partie, alors là, tu as le camp, on va dire, tu mets un piquet. De franska arbetarna hävdar att stölderna trappats upp i snabb takt och de är helt säkra på att det är svenskar som ligger bakom stölderna. Arbetarna har nu kontaktat den franska ambassaden i Sverige och fransk polis för att få hjälp. Det stämmer att arbetarna påstår att svenskar har begått stölder i Frankrike. Men jag tror personligen det blir mycket svårt att bevisa dessa stölder. Jag vet inte vad vi ska göra åt det. Och Leveleur? Det har jag aldrig hört talas om. Vi har lyckats få en pratstund med en anhängare av Leveleur. Vi kan kalla honom för Stefan. Han är en av dem som har blivit utpekad som ledare av rörelsen. Vi skäl från dem som inte förstår sig på god smak. Vi anser att det är vår plikt och skyldighet att se till att dessa kläder bärs med stil. Liksom. Vi vill befria kläderna från smutsiga franska arbetare och ge dem den exklusivitet som den förtjänar. Alltså. De som har sytt de här kläderna är värda mycket mer respekt tycker vi. Jean-Claude och hans arbetskollegor fortsätter kämpa för att få upprättelse. Och Leveleur fortsätter sin kamp med att sätta upp affischer för att sprida sitt budskap.